Nu är det en kämpavecka förstår jag här för kören. Vad kommer ni göra för någonting? Vi kommer att öva på våra nya låtar. Vi har fått 2 stycken nya låtar och det är väldigt spännande att se vad vi kan göra med dem. Martin har lite nya idéer på hur vi ska kunna få detta att svänga riktigt ordentligt liksom. Och redan förra veckan fick ni väl en god känsla i kören här när ni uppträdde. Hur kändes det? Ja, det var helt obeskrivligt. Det var hela pälsen på armarna och allting ställde sig rätt ut. Det står 140 personer och sjunger för full hals liksom i TV4. Det går inte att beskriva. Om du jämför detta med andra upplevelser du har haft, hur står det sig då? Ja, som jag sa tidigare, jag har spelat på Ullevi några gånger och det var ju också en jättegrej. Och på detta sättet kommer man lite närmare publiken och det är liksom en helt annan grej. Så att, men det, frågan är om inte detta toppar det faktiskt. Får du någon respons från vänner och bekanta nu när de har sett dig i TV? Ja, det är ju släkt och vänner naturligtvis. Och det är stort för ja, egentligen hela Angered också. Så att det är fantastiskt. Det blir en väldigt spännande vecka här nu. Berätta, vad är det som händer? Just nu så ska vi repa på vår andra låt. Så det är första repet för den här veckan. Sen kommer vi repa någon mer gång eller två. Och sen på fredag åker vi igen. Vad ska folk göra nu då på lördag? Rösta. Hur gör man det? Ja, man tittar på programmet. Och så ser man vilket telefonnummer vi har. Och så ringer man så många gånger man vill. Och alla som bor i hela Västergötlandsregionen kan väl ringa och rösta? Ja, hela Sverige. Men framförallt Västsverige så att vi får det stödet vi behöver. För vi är ju den enda kören i Västsverige som är med. Det är fantastiskt. Lycka till nu och ett riktigt stort heja och hurra. Tack så mycket. Hur ska man gå tillväga nu för att kunna rösta fram Angeredskören? Eftersom att man får rösta flera gånger så uppmanar vi alla att rösta, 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 rösta. Det är jätteviktigt att vi behöver allas stöd och hjälp för att kunna gå vidare i tävlingen. Vi är en väldigt liten stadsdel så vi får jobba extra hårt. Så att jag uppmanar alla att rösta så mycket ni bara kan. Se till vänner och vänners vänner och släkt och arbetskamrater. Eller om det är något företag man jobbar på så se till alla att rösta så mycket ni bara kan. Du jobbar på Göteborgs kommun. Kan man uppmana alla dem att du rösta också? Det har vi redan gjort. Min chef Eva Wennberg har faktiskt gått ut lite i Göteborgs stad. Hon har gått ut lite officiellt, även många andra chefer. Så att det röstas för fullt. Hur ska vi få alla andra som är från hela stan och ytterområdena, Bohuslän och så vidare att rösta? Ja, det här att vi liksom kommer med lite i tv nu och intervjuer och i radio och sånt hjälper ju jättemycket. För att alla vet inte så mycket om Angered kanske och vi tycker det är viktigt att få fram det. Det behövs väldigt mycket stöd för Angered. Då hejar vi på er hela veckan och framförallt då på lördag igen. Det låter underbart. Det tackar vi för. Rösta, rösta, rösta. Ja, alltså man kan ju följa oss ganska intensivt på Facebook och gå in på Team Rolinski och söka efter oss där. Där kan man få se en hel del roliga uppdateringar. Och sen så ska man ju kolla på lördagar på en stor kommersiell tv-kanal som jag tror jag får säga namnet på, som heter TV4. Och där så får man faktiskt ringa och smsa mer än en gång. Och så ska man framförallt sprida det här bland alla sina vänner som ska följa oss och kika på hur jäkla bra vi är. Vi kommer framförallt bli ännu bättre. Vad är den stora utmaningen nu den här veckan? Jag höll på att säga att vi inte har någon utmaning. Nej, men den här veckan kommer faktiskt ha en låt som jag tror vi kommer göra ännu bättre. Som alla känner nästan ännu mer för. Mycket mer än skaka rumpa och sånt där. Ja, alltså jag tror att utmaningen ligger alltid i att försöka balansera det här mellan att ha en bra låt, försöka ligga hyfsat nära ett original och den känslan, men samtidigt anpassa det till en kör. Och hitta den här balansen så att det inte känns tråkigt, körtråkigt, men så att det inte blir för mycket solo heller. Så det är att försöka hitta den balansen som blir min utmaning.
Ska vi försöka göra något hejarop till alla som bor i regionen att de röstar här nu? Ja, men absolut. Alla ni där hemma och alla era vänner får ni se till att de tar och fattar en telefon eller en mobiltelefon eller någon form av apparatur som man kan kommunicera med. Och så ska ni trycka er blodiga på fingrarna, så mycket ska ni rösta på oss. För då är vi kvar hur länge som helst och då kan vi hitta på ännu mera bus och skoj.